Försvunnen var den mopsen som ägdes av fru Popsen. Hon hade smekt och klappat sin vovve till han schappat. Hon hade kysst den lille fastän han inte ville. Hon hade kysst och smaskat så det var rent förbaskat. Han tänkte att hon gitter och han blev bits och bitter. Han slogs med alla mopsen, ja också med fru Popsen. Så smet han från kotletter och kyssar och rosetter. Han ville inte vara en kiledocka bara. Nu slutar visan, ops. Kyss inte bort er mops. Ja, ursäkta, jag kliar mig, men det... Åh, vad det kliar. Oh. Ah, aj! Nu fick jag tag i den. Jag har fångat här ett litet, litet djur med kraftiga hoppben och en stick- och sugsnabel. Mm, just det. En loppa. Men vänta. Nej, men titta. Ja, den har faktiskt små, små kläder på sig av siden och sammet. Och där ser jag guldmedaljer och guldsvärd. Vet ni? Den här loppan är mycket berömd. Ja, jag ska berätta. Men, nu hoppar den iväg. Vad blev den av? In i trummorna. Nej, men nu är den in i pianot. Nu hoppar den ut på tangenterna.